Det är fint att vara så här på en teater och spela. Jag är ju lite skådespelare faktiskt. Jag har fått in en fot i filmbranschen. En fot i kläm, visserligen. En fot. Jag vet inte om ni har sett Kommissarie Vinter eller Fjällbackamorden. Eller Kommissarie Bäck. Det är väldigt svårt att undgå att missa er unga. Se dem. Då har ni sett mig, för jag har haft roller i en hel del av de här filmerna. Jag har spelat lik. Väldigt efterfrågan på lik i den här sånt. Så att du har hamnat i det facket. De tycker det är bra när man inte ser för brun solen frisk. Du, flera gånger har faktiskt spelat i landflypa lik. Är det någon som har legat i en vassrugg och flutit i 8 grader vatten och samtidigt hört en röst som säger tagning 7? Det har jag gjort. Då känner man sig, men är det verkligen det här? I den här film hade jag faktiskt repliken. Så där var jag inget lik. Eller jag blev ju snart. Jag fick en, jag hann ju inte säga många ord innan jag fick en yxa i skallen. Sen låg jag där på marken medan den här skådespelaren skulle sjunka precis bredvid mig med den här yxan. Och han verkade helt galen. Han såg ut som en psykopat. Jag var livrädd och där och tänkte, är det verkligen det här jag ska förresten, på tal om psykopat, hur ser jag? Har vi några psykopater här? Välkommen! Hur ser egentligen en psykopat ut när man tänker på det? Jag tror att vi har fått en sån väldigt vrång bild av psykopater. För vi har fått någon bild från amerikanska filmer. En psykopat är någon som står och blänger lönskt och har en yxa i handen som han ska stå i skallen på första bästa person som han ser. Men så där är det inte alls i verkligheten. En psykopat är ofta en ganska trevlig person, ytligt sett i alla fall. De flesta psykopater är ju faktiskt inte kriminella, utan de fungerar och anpassar i samhället. Det kan vara lugnande att veta att de finns runt omkring oss. Sköter ansvarsfullt sina arbeten, ofta höga poster i näringslivet. Jag har faktiskt träffat en del psykopater, jag har spelat en hel del på fängelse. Och min kompis Lukas och jag, vi skulle spela på Kumlaanstalten. Och då sa fängelsedirektören när vi kom dit, han sa att det var för två grupper av livstidsfångar. Så sa han att det är sällan man träffar på en så stor grupp psykopater på en och samma gång. Då får man i så fall samla ihop en grupp höga företagsledare för att få samma procent. Så sa han till oss. Och det där tyckte jag var väldigt intressant, så jag började läsa lite om psykopati. Och fan, vad är det som kännetecknar en psykopat? Jo, en psykopat är ofta väldigt talför och charmig. En ganska trevlig person, så här ytligt sett i alla fall. En psykopat har också gott självförtroende. Ofta en grandios självuppfattning. Och en psykopat har också en förmåga att utnyttja sina kontakter, att få med sig människor. En manipulativ förmåga att få människor dit han vill. Och en psykopat har också, han är målmedveten, han når sina mål, låter inte några liksom känslomässiga hänsyn stå i vägen där han når sina mål. Och när jag läste det där så kom jag att tänka på vad som har stått i tidningar om den kulturpolitiska debatten de sista åren, där det har talat så jättemycket om det här med att vi måste ha mer entreprenörsanda i kulturen. Kulturarbetarna måste bli entreprenörer. Vad är det nu som kännetecknar entreprenörsandan? Jo, det är ungefär samma sak som kännetecknar en psykopat. Ni förstår vad det betyder. De vill att vi ska bli psykopater. Och då undrar man återigen, är det verkligen det här jag ska hålla på med? Nu ska jag avsluta en sista låt som är skriven av Ronny Eriksson. Och den, här finns en refräng som är lite sjungvänlig, sådär, som man gärna vill stämma in i. Men jag sjunger den helst själv. Men kan ni inte låta bli så får ni naturligtvis sjunga med. Det är inte förbjudet på något som helst vis, så är inte jag. Jag är en vanlig människa, precis som folk är bäst.
Och ska det vara köttbullar så smakar mammas bäst. Och jag sover gott om natten. Ja, jag sköter mitt. Och vill någon sen vara annorlunda står det honom fritt. Och aldrig är jag sjuk, jag går till jobbet varje dag. Och det finns arbete åt alla, men en del vill inget ha. Och jag anser att man själv ska tjäna ihop sitt levebröd. Men jag struntar väl i om andra hellre lever på understöd. Men vad jag är bra, vad jag är bra. Tänk så fint det skulle vara om bara alla var som jag. Vad jag är bra, vad jag är bra. Ja, tänk så fint det skulle vara om bara alla var som jag. Och alla de som bor i hyresgetton av betong och låter barnen knarka i varenda trappuppgång. När man kan bo i hus med egen trädgårdstäppa till. Men vi bor ju i ett fritt land så de får väl göra som de vill. Och en del kan inte sluta röka, tänk det tycker jag är lätt. För själv har jag aldrig någonsin rökt en enda cigarett. Och vill folk supa ner sig och bli till gamla brak. Är det ingenting som angår mig utan helt deras egen sak. Men vad jag är bra, vad jag är bra. Tänk så fint det skulle vara om bara alla var som jag. Vad jag är bra, vad jag är bra. Ja, tänk så fint det skulle vara om bara alla var som jag. Och kanske är jag gammalmodig, men det passar inte mig att försöka hänga på varenda nymodig grej. Så hellre än att bli någon sån där homosexuell ligger jag med frun i mörkret var tredje lördag kväll. Och hela de som svälter i något fjärran fattigt land, det händer att jag skänker någon en krona ibland. Så jag sover gott om natten, ja, jag sköter mitt. Jag vill någon sen vara annorlunda, står det honom fritt. Men vad jag är bra, vad jag är bra. Tänk så fint det skulle vara om bara alla var som jag. Vad jag är bra, vad jag är bra. Ja, ja, det är inte klokt så bra jag är. Tänk så fint det skulle vara om bara alla var som jag.